Traustason. Traustason lägger ner den här för Wahlqvist! Och det är det för mål då! Matchen brinner! Vad är det för avslut? Det är en sån replik återigen här, och då är det Norrköping som kommer med det. Man fyller på med mycket folk, in med folk, trycker ner och kommer tillbaka ledningen och en bred sida. En bred sida, Jonas. Det är så vackert! Och Wahlqvist, den unge, så lovande, så hyllade högerbacken. Ger Norrköping ledningen i matchen igen.